Nu var det höst. Det blev mörkt allt tidigare om kvällarna och det blåste alldeles förskräckligt. En farbror som hade vågat sig ut på gatan hade det besvärligt i stormen. Virvelvindarna ryckte hatten av huvudet på honom och satte den på ett annat huvud. Pelle var ute och promenerade med söta Maja Gräddnos, och hur den otäcka vinden än slet i morrhår och rosett så måste Pelle och Maja skratta när de såg hur farbrorns hatt bar sig åt. Pelle och Maja hade gått en bit till när plötsligt någonting otäckt hände alldeles framför näsan på dem. Nej, nu börjar det här bli otrevligt, sa Maja. Nu tycker jag att vi går hem. Ja, det tyckte Pelle också. Men då hände det. Det kom en virvelvind som var starkare än någon tidigare. Och vindilen tog tag i både Pelle och Maja. Det hjälpte inte att de stretade mot allt vad de orkade. Om du vill tro det eller inte så hamnade de uppe på en balkong ett par våningar upp i ett hus på en tvärgata. Och när nu olyckan hände så var det i alla fall tur att de kom till samma balkong. Men elaka Måns, som också var ute, hade sett hela flygturen. Han fick sig förstås ett gott skratt. Där kan ni sitta och titta, ropade han till Pelle och Maja. Så kom det en ny vindil, och den här gången tog den fatt i Måns. Katter är ju inte så förtjusta i vatten precis, och i det fallet var Måns som alla andra katter. Men Pelle och Maja hade börjat fundera över hur de skulle komma ner från balkongen där de hade hamnat. Det är för högt att hoppa ner, menade Maja när hon stack ut huvudet och ryste över hur långt det var ner. Och dörren till våningen är stängd, sa Pelle. Men det kommer väl någon att öppna någon gång, menade Maja. Och just som hon sa det hände något förskräckligt hemskt. Pelle och Maja ryggade tillbaka och väste på en gång. Men bara en endaste liten sekund, för huvudet bakom glasrutan tillhörde en bekant. Det var ju den snälla Max. Och så gjorde Max något som han knappast skulle ha trott. Han tog tag i dörrhandtaget med munnen och lyckades verkligen få upp dörren. Varsågod och stig på, sa han. Pelle och Maja såg först lite tveksamma ut. Det hör ju till när man kommer så där objuden. Och det får man väl säga att de hade gjort, även om Max nu var vänlig och lät dem komma in. Våningen är tom, sa Max. Husse och matte är borta. Ni kan få mjölk och skorpor och köttben. Vi går in, sa Pelle. Och så hoppade Maja och han in i den sköna värmen inne i våningen. Max såg ledsen ut. Det märkte Pelle och Maja när de hade kommit in. Det gjorde ju Max ofta, för de andra hundarna var stygga mot honom för hans enda öras skull. De är bara dumma och ropar ettöringen efter mig, klagade Max. Men Pelle tröstade honom och sa att det vore ju värre om han inte hade något öra alls. Maja sa att hon tyckte det var snyggt med ett öra bara. Och när hon sa det så la hon huvudet kokett på sned. Då sken Max upp och blev riktigt munter. Får du lov att vara lite mjölk, sa Max. Tack, det hade Pelle och Maja naturligtvis inte någonting emot. Det här är första gången som jag dricker ur hundskål, tänkte Pelle. Men det smakade ju alldeles utmärkt. Ja, jag har inte någon kattskål att erbjuda, sa Max. Behagas det skorpa till mjölken? Tack inte för mig, sa Maja. Inte för mig heller, sa Pelle. Tackar. Nu måste vi nog gå, sa Maja, när de hade druckit upp all mjölken. Vill ni inte leka lite med mig först, frågade Max. Och nu såg han så där sorgmodig ut igen. Det är klart att vi gör det om du vill, sa Maja. Och då tog Max fram en boll och smällde iväg den till Maja. Maja kastade den till Pelle och Pelle till Max igen. Och så höll de på en lång stund. Hej, vilket liv det var. Så här roligt har jag aldrig haft, hojtade taxen Max. Och just då smällde han till bollen så kraftigt att en liten olycka inträffade. Och kanske inte så liten heller förresten.
En av fiskarna i akvariet åkte ut. Visserligen är man mätt, sa Pelle, men en guldfisk kan man väl alltid äta upp. Sen lekte de en stund till och när de var ganska trötta sa Maja: vi måste gå hem nu, jag måste bädda min säng och si så där. Men det finns flera guldfiskar kvar, sa taxen Max. Ska det inte vara flera? Pelle tackade nej och slickade sig om nosen. Mer än en guldfisk brukar jag aldrig äta, sa han. Och nu måste vi nog gå, som sagt var. Kan du öppna dörren, Max? Det är så klart att jag kan öppna dörren, sa taxen Max. Man är lång och ståtlig som väl är. Förresten följer jag med er ut ett tag, sa Max. Jag brukar ta mig en promenad så här dags. När de hade kommit ner på gatan gick just pudeln Putte förbi. Nej men titta på ettöringen, ropade han hånfullt. Där hör ni, sa Max, så där elaka är alla mot mig. Inte vi, sa Maja. Och nu stod plötsligt en annan hund framför dem. Det var en bulldog. Jaså, ettöringen är ute och går, grymtade bulldoggen. Max såg sorgmodig ut. Du, sa Pelle till Max när bulldoggen hade försvunnit. Ser du att det går en röd katt där borta? Det var Måns som strök ut med kajkanten på andra sidan ån. Ja, det ser jag, sa Max. Skulle du vilja göra mig en tjänst, frågade Pelle. Skräm honom. Bara han inte rivs, sa Max. Nej, han är bara feg, sa Pelle. Då sa Max. Med ett ilvrål försvann Måns in i en glugg. Och Pelle och Maja såg verkligen nöjda ut där de stod och tittade på Måns snöppliga försvinnande.